Vi ska ta reda på vem som vinner Idol ikväll. Ja! Det har blivit dags för Olas dildo-race. Jocke i hörnet har också anlänt till arbetsplatsen. Nej, jag måste... ja, jag är redo. Jag är redo. Det kommer jag göra. Ska vi börja varmköra, eller? Ja, börja varmkör för 17 gubbar. Ja, det här ljudet. Det jag vaknar alltså på nätterna och får ångest av det här. Tre dildos, tre banor. Och hur långa är banorna? Kanske en halv meter? Ja, så 60 centimeter. Ja. Då har vi dildosarna i startposition. Mm. Ja. Ska vi räkna ner? Jocke, är du redo? Ja, jag är redo. Mm. Då kör vi. 3, 2, 1. Åh, där är vi igång! Och där är vi igång då. Det är en väldigt mjuk start skulle jag säga. Oh. Jessica Rabbit i mitten tar en förvånansvärd ledning. Mm. Och det är oerhört jämnt. För nu kan både Smurf Martin och Gambianska Rädseltrollet som faktiskt där någonstans halvvägs in. En ledning och Gambianska Rädseltrollet gasar förbi Jessica Rabbit på en andra plats och längst bak i ledet Martin. Och det är hårt mellan Jessica Rabbit och Rädseltrollet. Nu är Jessica förbi Gambianska Rädseltrollet. Ska det bli Amanda som vinner hela Idolfinalen? Det avgör dildoracet. Det ser väldigt ljust ut för Amanda just nu. Nu kommer Gambianska Rädseltrollet på foten. Vem ska det bli? Idolvinnaren, vem är med detta? Martin är hopplöst längst bak. Vem blir det? Nej, där är vi mål. Det är Jessica Rabbit. Det är Amanda som vinner Idol. Amanda, Amanda vinner Idol. Martin är fortfarande inte i mål, nej. Men det blir alltså enligt Olas dildo-race Amanda som vinner. Oj, vad spännande då. Alltså, vet ni, det kan jag nästan tro. Men Titti. Martin kommer att vara tvåa i det här. Martin kom ju sist, det såg man ju här. Ja, fast de här, alltså, hallå, får jag påminna om att det är några tramsiga dildos ni håller på med. Det här är... Vi får se nu hur det går ikväll. Energy, hits music only. Du vet väl att du kan prenumerera på våra YouTube-klipp? Gör det, då får du ett meddelande varje gång vi har lagt upp någonting nytt och smaskigt. Ja, egentligen är det lättaste bara att du gör som jag säger.